Mitt val av utbildning och sånt där hade egentligen inte med det här att göra. Utan min tanke var väl att någon gång senare i livet, när visste jag inte, så skulle jag vilja uppfylla den här drömmen och segla jorden runt. Men det tänkte jag att det får bli långt fram i framtiden. Och innan dess måste jag skaffa mig en utbildning och göra någon form av karriär för att senare i livet kunna göra det här. Så att mitt val blev då att läsa juridik och det tog 5-6 år. Och under tiden så jobbade jag även som reseledare. Dels för Klubb 33 som det då ingick i Vingresekoncernen och även för snöresor i Alperna då som var en privatägd liten resebyrå. Och där upplevde jag att, eller jag insåg liksom att det här var reseledare. Och senare i livet när jag sen seglade charter och seglade med Paying Crew, det hade inte så mycket att göra med själva skidåkningen vad gäller reselederiet eller själva seglingen när det sen gällde att segla jorden runt med Paying Crew eller charterresor. Utan vad det hela var frågan om, det var helt enkelt att ta hand om människor. Alltså kompetenserna att åka skidor eller att kunna segla, den var liksom, den var inte primär på något sätt. Den togs för givet. Men sen var det att ta hand om människor och ratta runt människors drömmar och semestrar. Det var det det var frågan om. Det var många av mina kollegor, dels inom reseledarbranschen och även inom charterbranschen som inte riktigt hade det där klart för sig. Utan det var konstigt nog så var det en del både charterkaptener och reseledare som trodde att gästerna var till för dem och deras egen semester. Men i själva verket var det ju så att det var ju vi som jobbade antingen som reseledare eller som charterkapten. Att vi var ju faktiskt till för gästerna. Det var ju de som betalade. Vi fick betalt. Och vi skulle utföra ett jobb. Och de som inte förstod det, de gallrade snabbt ut. Och försvann ut ur periferin.